Farfar, vad tog du vägen? Usch! Den var så slimig! Ska vi göra ett snigelrace? Ett snigelrace? Okej då. Ja, det är klart att du också får vara med i snigelracet, babybjörn. Jag racer med Maggan. Farfar får ta Skala Per. Babybjörn racer med Gunnar. Vi lägger sniglarna här, först till stenen vinner. Okej, alla är redo? Ja, ja, kapten! Klara, färdiga, gå! Jaha, det kommer nog ta lång tid det här. Ja, det verkar så. Åh, det är så spännande det här. Ja. Ja, verkligen jättespännande. Oj, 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 vi måste kolla sniglarna. Nu ska vi se vem som har kommit längst. Maggan har kommit så här långt. Och Gunnar har kommit så här långt. Och Skala Per har kommit så här långt. Vilken har då kommit längst? Det måste ju vara Skala Per. Rätt! Vilken har då kommit kortast? Det är Gunnar. Nej, farfar. Det är Maggan som har kommit kortast. Oj, oj, oj! Ja, Maggan vann! Men, var tog Maggan vägen? Vi måste hitta Maggan! Fysiskt lärande. Vad var det? Är det någon under sängen? Nej, ingen där. Babybjörn är nyfiken och undrar vad det var som lät. Ljudet kanske kom från köket. Nej, här i köket ser allt ut som vanligt. Kanske har det hänt något i vardagsrummet. Nej, här ser allt okej ut också. Eller vänta, varför har granen en tomteluva? Ah! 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 Babybjörn blev rädd för jultomten. Babybjörn, vad brukar man få av jultomten? Ah! Babybjörn kan inte hitta tomten. Kan du hjälpa Babybjörn att hitta tomten? Där, bakom soffan. Ja. Fånga honom. Du fångade tomten. Bra jobbat, babybjörn.
Baby Björn vill ha en present av tomten. Bulgi, bulgi, bullulgi! Hej, Baby Björn! Baby Björn kan det mesta. Baby Björn kan gå. Oj, oj! Ja. Nämen, hur gick det? Ojsan! Baby Björn kan bädda sängen. Baby Björn kan diska. Men var är Baby Björn? Där är han. Nämen. Hur är det? Oj, nu är Björn trött och måste sova. Baby Björn vill ha sin nalle. Kan du hjälpa oss att leta efter den? Där är han. Nu har Baby Björn fått sin nalle. Natti, natti. Baby Björn kan inte sova. Nu sover han. Sov så gott. Fysiskt lärande. Hej farfar! Titta vad jag har med mig! Nej! Sniglar inomhus! Släng bort dem där! Va? Vad säger du? Det är mina kompisar! Det här är Gunnar. Det här är Skalle Per och det här är Maggan. Va? Jag har väl inte döpt sniglarna? Jo, farfar. Kan du se vilka olika färger sniglarna har? Ja. Gunnar är blå. Skalle Per är röd. Och Maggan är grön. Visst är de fina? Nej, de är inte fina. Här farfar, du kan klappa snigeln. Nej, aldrig. Men farfar, Gunnar är inte farlig. Jag kan klappa honom. Jag kommer ju få slime på hela mig. Nej farfar, Gunnar är jättesnäll. Du kan klappa honom. Oj, oj, oj! Gick det bra, Gunnar? Farfar! Vart är du? Fysiskt lärande. Nu kommer jag och tar dig! Oj, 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 oj. Det var roligt det.
Ja. Nej, men titta hur det ser ut här. Nu måste vi städa. Okej. Kan vi göra något roligt när vi städar? Ja, vi kan sjunga. La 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 la. Farfar, varför är det så viktigt att städa undan efter sig? Ja du, städa, det måste man. Annars blir det ingen ordning. Snart hittar man ingenting. Och så blir det dammigt och börjar växa saker här inne. Ja. Ja, jag antar väl det. En bra vana att ha är att om man tar fram en grej så ska man ta bort den. Så slipper man städa så mycket. Är du trött, babybjörn? Ja, nu har vi verkligen varit duktiga. Vi kanske ska gå ut och leka lite. Ja, det kan vi göra. Men babybjörn då? Babybjörn sover ändå alltid så länge på morgonen. Men han kan ju bli så galen ibland. Så det är viktigt att hålla koll på honom. Titta så fint han sover. Nej, det är ju stökigt här också. Vem är det som stökar ner hela tiden? Är det du? Jag har inte stökat ner. Ja, ja. Jag orkar inte städa mer i alla fall. Nu leker vi. Nu kommer jag och tar dig. Vad var det? Va? Hörde du någonting? Nej, det var säkert bara en pruttmocka-Peter. En pruttmocka-Peter? Va? Vad är det? Nej, nu måste vi städa. Okej. Vad var det? Va? Hörde du någonting? Nej. Vad skönt det ska bli att gå in i ett städat hem. Vad är det som har hänt? Det är ju grejer överallt. Har det varit tjuvar här? Jag vet inte. Vi måste se till att babybjörn är kvar. Ja, verkligen. Va? Babybjörn är borta. Vi måste hitta honom fort. Ja! Oj, gick det bra, farfar? Ja, det gick bra. Men nu blir det ju stökigt här också.
Baby Björn. Baby Björn. Jag kan inte hitta Baby Björn. Kan du se Baby Björn? Där är han, bakom soffan. Nämen, där är du ju, Baby Björn. Hejsan, klicka på några av våra andra filmer om du vill se flera roliga filmer från Busigt lärande. Och du, ha en superbra dag!